Vi blev stannade av polisen. Hallå, god morgon gott folk. Välkommen till en ny video. Vi befinner oss i Mexiko, i Tulum. Det är här vi bor och ska spendera några dagar. Hitta på lite roliga grejer. Jag har faktiskt aldrig varit i Mexiko. Det är din första gång också, va? Det är det. Vad jag vet. Vad du vet. Okej. Vad är Mexiko känt för? Tacos och tequila. Det blir någon typ av provning. Och hitta på en massa andra grejer. Dunderväder. Eller ja, det får vi se om det blir. Men jag tänker att vi kör lite snabb tour. Här har vi en potatis. Hello, welcome to Casa Jobo. Det är den här som luktar. Mi amo tengo, amigo, como es? Jag heter jag har. Mi amo tengo pantalones. Pool här, såg vi den kanske? Man kanske såg den. När jag kollade förra veckan, bara, oh jävlar, så här 32 grader sol varje dag. Så kom vi hit, regn varje dag. En snabb tour här. Här inne sov jag. Vår AC pajade igår kväll när vi kom hit. Så de kom ut och lagade den precis. Då var det då en geckoödla som hade brytit sig in i själva AC-skåpet och bara tagit sönder den här på något jävla vänster. Och den dog ju då. Vet inte riktigt vad som är tanken att göra här uppe. Det är två hängmattor och en cykel. Det är lite oklart om det är polisen som bestämmer det landet eller om det är kartellen. Det är elstängsel och det är taggar här och det är värsta bombarna och det är många lås för att ta sig in hit. Det hände faktiskt en sjuk grej igår kväll. Vi blev stannade av polisen. De hittade på att vi hade åkt mot en enkelriktad väg. Så de tog oss åt sidan och tog oss till en jävla lerig väg. Och det var liksom lite skog och grejer. Och de började på sig att vi ska betala dem 4000 pesos. Och vi hade inga pengar på oss, alltså inga kontanter. Så det har varit ett jävla liv där kan jag säga. De började säga att vårt snus var knark och grejer. Off, massa grejer. Så det var lite läskigt alltså. Men det kommer en större story time om det är podden. Vi tänkte då iväg och testa ett tacoställe som ligger bara 700 meter ifrån. Det blir en random lökvlogg i Mexiko helt enkelt. Så glöm inte att tumma upp, likea, samma sak, du vet, bara olika språk. Prenumerera på kanalen om du inte redan gjort det. Vi har ett mål här, och det är nog 500 000 subs. Jag är typ 80-85% grabbar som följer med. Ja, exakt. Jag behöver fler tjejer som subbar på mig på YouTube. Annars kommer vi nog inte kunna nå 500k. Har jag nått liksom taket av boys som kan subscriba på mig? Det är den. Fan vad du ligger där och chillar. Ja, vart fan är brudarna? Subscriba nu! Nu då vi käkar. Hej! Ett timme. Happy hour is 5 timmar. Ja, det var en lång timme det. Nu åker jag. Nej. Nej, det får man inte ta. Det får man inte ta. Nej. Yes! What's the plan, Elfen? What's the plan? Men är det godkänt? Ja, alltså det tog inte riktigt ramlat. Nu blir GG. Now we're talking. Justice for the cameraman. Alltså, så hårt som Oscar jobbar. Vi får en jättegod mat och så sitter vi bara Så får Oscar sitta och titta på. Och om man har tur så får han äta lite. För att vi kanske har checkat upp allting innan. Det resten. Jävla nice. Ja, den här var lite het. Den var riktigt bra. Den här är skitstark. Jag hör vad du säger. Och du håller med mig. Och jag håller med dig. Nu är man i en djungel här. Vi ska ner till någon strand här nu då. Må ju fina stränder här. Jag har inte sett en enda strand sedan vi kom hit. Jag förväntar mig ju blått vatten, kritvit strand, lite sköna träd och palmer som hänger ner liksom sådär. Det är Mexiko. Cialis, Viagra, vad var det mer? HBG, eller vad stod det? HBH, vad är det för något? Det här HGH. Ska vi köpa allt och bara, så gör vi ett socialt experiment här på YouTube. I den här videon. Det är vad som jag sa, human growth hormone. Oh my god, vad sjukt. Växthormoner alltså. Anabolic steroids. Here! Kolla där. Så är det fill hit på bilden. Oh my god. Ja, det här är då till en restaurang eller någonting då. Men vi
tror att man kan fortsätta så man kommer ner till stranden sen här. Så vi ska mygla oss dit helt enkelt. Vi gillar mygel. Ja, myglet gick inte hem den här gången. Vi var tvungna att betala 1000 pesos per skall minst för att komma in på en beach club. Och därifrån kunde vi gå ner till stranden. Bro, vi vill bara just wanna swim in the ocean. Otroligt! Det blåser lite idag. Jävlar! Det blåser som fan, men annars var det fan som jag hade tänkt mig. Skönt att äntligen vara framme. Jävla nice! Skål! Jag ska in här och slakta lite, tänkte jag. Det är bänkpress idag. Phone is okay. It's phone okay? Phone okay, but not that. Det är 20 kg. Och där har vi bänkpressen. Kör bänk idag, eller? Det är bänk idag igen. Åh, oh, jäklar det. Du känner skillnaden, va? Den är tyngre på vänster, eller hur? Ja, typ det. Det är så jävla roligt, man sitter man och pumpar 12 kilo här. Kolla in det här. 100 ring i bänken här. Kolla Joppe, kolla på honom. Ja, det ser riktigt tufft ut. Det är som att man är med i en serietidning eller så här, vet du det? Tecknad serie. Jobson, är 110 kg på bänken här. Jag trodde inte jag skulle komma så här riktigt. Men I need your help. Yes, of course. Rick! Oh. Oj. Vilken jävla grej man håller i. Så bara håller du ner fötterna i sanden. Bara... Satan i gapan. Ja, där har vi fylliga muskler. Där har vi en stor man. Han var inne på apoteket innan. Nu börjar man få lite pump här, alltså, känner jag. Ja, visst. Jag tror ju att, alltså, tar du världens bästa gym, det du var på Dubai. Ja. Man kan träna 95% lika bra här som där. Alltså visst att du kommer inte stå en världsrekord i bänk liksom, för att du inte har en professionell bänk. Jag håller med dig, fast ändå inte där. Nej. För det är vissa maskiner och grejer och verktyg som man verkligen vill ha för att nå vissa... Typ här, hur kör du triceps pushdowns här? Där. Helt ärligt, här har du ropsen. Okej. Det är en klon av dig. Och så tränar du och klonen lika hårt i 2 år. Lika mycket och lika hårt. Jag tror ju att det är minimal skillnad. Ja, alltså det är nog minimal skillnad. Men kosten är exakt likadant, ja, allting är exakt likadant. Det är bara gymmet med det. Ja, och dessutom är det så att klonen tränar här och tränar lite hårdare, så kommer den vara större än dig på ett riktigt gym. Varför då? För att den har tränat hårdare här. Ja, det är det som är det viktiga. Ja, just det. Ja, sen kan man ju köpa roids på apoteket också. Ja, såklart. Din fördel. Det här kommer inte gå. Det kan du inte åka på. Det här kommer inte gå. Ja, för fan. Ska vi också springa och leka lite med boysen? Jävlar vad skönt då! Ja. Alltså, helvete! Kör! Happy hour här uppe. Det är kul, det gillar vi. Glada timmen. Det här är nog första gången jag dricker bärs efter gymmet. Fyller på med carbs sen. Ja. Vi har gjort av en massa carbs, måste fylla på. Sant. Kolla det här, alltså. Nu kommer det där jävla saltsåret där. Alltså. Så du vill inte att det där ska växa till sig. Då kommer du inte kunna gå. Men vad ska jag göra då? Du får gå så här. Ja. Alltså helt ärligt, du vill inte att det där ska... Oh. Sorry man. Då håller vi inte. Vi betalar inte. Oj. Vi bara gick. Stel. Fy fan vad stel. Vill få göra en snigelnota. Det är ju så jävla ont, alltså. Det här.
Ser som de här Thailand-gubbarna som är 65 plus med alltså sprängröda och magra som går ut så här. Och så går de åt så här. Det är någon supermarket här. Nu ska vi faktiskt göra lite eget käk ikväll. Det blir nice. Bra pris på kött. Satan till kompon. Nej, jag köper en kaffekopp till varje ny location idag till. Känns det händer med Miami då? Ja, nej, ja exakt. Där, jag glömmer ibland. Jag tyckte den här var rolig. Men vad fan. Ja, men det blir den här. Det blir den här. Okej. Jag vet inte riktigt vad som har handlat, så att jag har överlämnat ansvaret till det här gänget. Men jag litar ju på er. Hello guys! Välkomna hit! Nu är det dags för lite matlagning. Det är kväll, det är middagsdags. Häng med! Vad ska du laga? Jag vet fan inte vad vi ska laga. Vill du typ syntes ditt huvud nu eller? Vi är tvungna att vara här nere för att ditt huvud skulle så göra. Ja, nu ska vi laga lite mat. Ja, om man inte såg mitt huvud då vet ni. Ja. Då vet ni. Ja. Vi har mozzarella. Bra. Korv. Kött. En gigantisk jävla lök. Alltså det här känns som en sån här taver och har laga mat session. Man bara tar det man har i kylen. Ja. Exakt, bara det att alla, ni har handlat för att göra den här rätten. Ska vi bara köra lite milk pancakes eller? Har ni kokat ihop dem och var jobbiga mot mig eller vad är frågan om? Nej, jag vill bara se liksom hur det här går till. Det är jätteunderhållande att se på det här. Ja. Det här är pastan by the way som vi kommer att använda. Så här har du lite ingredienserna. Kan jag få space? Du har jättebilligt. Ja. Jag hade behövt en meter till. Du har lite olja, lite salt och lite bönor och grejer att jobba med här nere. Ingenting jag kommer använda mig av. Ägg. Frigående. Veganska, ni vet. Som vanligt. Samen har ost också. Ah, pappa! Det där var du som lider den. Plant-based, köpte Samuel. Det var... Köpte Samuel. Ja, okej. Tror ni på fullast allvar att jag skulle lägga i... Alltså, bro. Jag får säga att det här är det roligaste idag. Att du får massa ingredienser du ska lösa en middag är otroligt underhållande. Varför är det liksom konstigt? Nej, men det är bara kul att se hur du väljer att lösa uppgifterna. Mm. Du har inte bara fläkt här va? Är det här? Du är på mot den här och grej. Får jag sätta händerna här eller ska du sitta här? Du ska sitta just här. Bra. Ska sitta just här. Jag sa bra här. Ja, jag hade inte skurit av båda händerna på löken. För det håller ihop löken så att vi kan skära av. Det är det man tror. Men det är faktiskt inte fallet. Kryddar köttet. Gör man efteråt. Just det. Ja, jag har också hört det bäst. Tjocka bitar va? Alltså, fan. Vad är det nu? Det är ju fan skitkul där. Fan! Du skärar mig pressar du bara. Ja. Skär och skär. Vill du komma hit och testa? Ah! Här går en gräns. Här går en ontydlig gräns. Vad tänker du att du ska göra med löken? Jag vet ju, det var avsikt som löjnen. Jag tog fram den bara för att den såg. Jo, men du skjuter upp den just nu. Vad är planen? Den får vara med i leken tror jag bara. På vilket sätt? Nej, vi skickar in den. De här är inte sådär. Det borde man göra oftare. Ja visst. Så här, ja men liksom alltid säger, drinkduellen fast med mat. Någon handlar, den andra lagar. Vad ska man kalla det då? Eller matduellen? Bra, snyggt. Om du ska liksom bjuda över en dejt hem till dig och du ska laga en middag. Vad bjuder du på? Vad är liksom din paradrätt som ändå är något sådär? Alltså inte köttfärs... Betokorv.
vetokorv med, vad ska jag till? Gurkmajo. Men, nu kommer du till lilla finurliga här. Det här köttet ska ju då Ida sen och gotta sig. Ja, det var inte populärt. Det märkte jag direkt. Nej. Det är din show där, Svante. Ja. Det var inte populärt. Alltså, det är inte liksom, vi håller på att genomskriva. Vi vill bara skriva vad vi tycker inte på. Ja. Vi tänker liksom inte härleda dig i någon riktning. Och nej. Nej, men jag tyckte att tystnaden sa väldigt mycket där. Rarheten på köttet, jag tyckte ändå det blev rätt ajt. Ni stod och garva och sa flintastek och allt möjligt. Klart som fan vi ska salta köttet. Och vi kommer att salta lite mer sen i grytan också, glöm inte det. Och nu kommer du till det viktigaste momentet, och det är ju att kocken måste ju få smaka på maten. Mm. Inte jättegott. Alltså man får ta den där om man vill liksom. Jag ser mig. Jag kokad pasta och ser köttbitar i pastan. Kan man ta lite lök och strimla på om man vill ha det? Så hör ni det. Det här är mobbning. Jag blev mobbad. I ett främmande land. Det ligger som en skål parmesan som står där. Om du vill ha lite extra. Ja, faktiskt. Jag tänkte börja skära den här korven, men det går inte så jävla bra. Det har sett att det gör proffskockarna. Mycket fingrar. Det ser väldigt äckligt ut, men mycket fingrar. Kör man den här också. Njut av snacket nu. Jag gjorde det bästa jag kunde av köttet. Varför köpte du då? Ja, men så här. Lek med att det här är enda köttet som fanns i hela butiken. Du sa ju sen att du hittade kött, men du inte. Ja, tyst. Du kan inte klaga på mig här. Du får ju klaga på köttet. 5. Den här då. Oh! Där ja. I know. I hear you. You hear me? Ja. Oj. Förlåt, men kanske jag kastar den. Vad händer? Nu ska kocken smaka lite korv. Ja, nu är det snart dags för servering här. Den där personen kommer inte heller med sin proteinmängd. Ska du fylla upp lite korv? Ja. Det känns faktiskt som att vi är i skolan. För du står och slevar mat till oss elever. Och så är det riktigt hemsk mattant. Som har lagt ner en halv själ i maten. Ännu mer fast. Lägg av! Den där personen kommer bli nöjd med proteinerna. Det är min. Nej, det är ju farligt. Nähä, okej. Vem har stått här och lagat maten? Jag säger det. Det är en hemsk matant. Hör jag något gnäll? Vad med pastan? Oh my god. Wow. Ta lite pasta och korv. Fick du någon korv, Joppe? Det är nice. Mm. Oh. Mm. Eller hur? Nej. Min gris som dör. Oh, nej. Den dör. Den lilla grisen. Visa lite respekt. Ja. Nej, det gör du fan inte. Jo. Ni sa att det var bra. Vi är stenar nu. Joppe är glad, farsa. På semester. Nej, på semester. Ska du ha badet sån här bajshål nu? Hey, let's go. Y'all love the Swiss Alps? It's one of my fucking top spots. Let's go. Alltså jag älskar Alperna i Sverige också. Det är that's one of my top spots. Det är roligare med de här.
All right. Dags att besöka gatorna här då i Tulum. Det här är då Main Street. No, there's no place in Mexico. They have more brands than us. Oh. You can look around. Oh. Fan, sjukt. Vi råkade gå in i butiken som har flest flaskor i hela Mexiko. How much is this one? Första butiken. $300. What is your favorite tequila? This one. That's your favorite? Yes. You're the best one, you? Yes. Okay. Special edition. But if you go out on a night and want to get a bit drunk, and you want to drink tequila, what do you choose? This one. That's like, that's your classic standard one. Not too expensive, something good, 5,000 pesos. Fan, han lyckas på sexa här, eller? Ska jag shot? For everybody. Ja, yes. You're a macho boy. Det är bra att han slog till det precis när du skulle ta den. Han hörde. Okej. Now we're talking. Is this a bottle of tequila? Yes, bottle. Jaha, wow, shit, nice. Rambo. Yes, Rambo. Jag tycker att det känns lite billigt att turistfällan med att det kommer in AK-47 typ. Jo, men det fattar han på spritskåpet hemma. Ja, alltså den är cool, men det känns inte classy. Det är new money, det är inte old money. Jag tycker att vi ska köpa någon tequila, alltså rolig tequila. Det är skitkul. Ja, det kommer jag. Men den här är ett för dyr. Två. Det blir kanske lite halv tjena i. Ja. Mister? Yes. Cigar prices? Yeah. Yes. 1000 pesos. 1000 pesos? Det är en röding per cigarr. Ja, Romeo. Mm. We'll do this too. This too? Okay. And if you have a... Yeah, I can. Yeah. Rate a fars outfit, 1-10. Gärna så här, har glömt en knapp också, så här. Nu ska vi besöka Matteos grill, ett ställe som jag har kikat ut. Boysen vill ha ett lite mer low-key, billigt, inte så high-end ställe. Vi vill precis stanna av polisen igen. Och de letade genom hela bilen, magväskan och allting. Och bara, du vet, de tog upp alla snusdosor igen och bara öppnade upp dem och bara... This is drugs. Jag bara, no. We met the police 2 days ago. They said it was okay. De bara, no. Som alla på det. De ville bara hitta grejer. För att kunna ge oss en bot så ska vi bara betala dem. Polisen är korrupt, vi som inte hänger med. Mexican Grill, Joppe och Alpe sitter in och väntar, så vi kliver in. Jag ska ha chicken fritas. Det ska du ha. Är ni redo? Vad ska du ha? Jag ska ta fish tacos. Nu tar jag snacket här. Mexiko är väldigt stor. Och det är ganska sjukt, just här råkar de ha världens bästa utbud av tequila, och världens bästa tequila, och världens bästa tacos. Och just det här stället, just den här restaurangen, har bäst tacos i hela världen. I hela världen. Oj, hela världen. Då blir det lite reviewer då. Jävlar vilken skolputs började alltså. Vad tror du bara med? Ja, du ska lägga på din egna grejer här. Ja, visst. De kör den. Världens bästa taco. Nej, fish taco. Då är det ganska specifikt, vilket betyder att det kan vara sant. Ja. Mitt ris var inte klart, men det är lugnt. Men det ska vara så här. Det ska vara lite tuggmotstånd. Det vårt igår var ju bättre. Men ja, det mest intressanta det är ju Bammes grej smaken. Hamburgesa. Det är så här frysburk från 7-Eleven där. Ja, de sprang dit en snabb bit. För att vara världens bästa fisktaco så var det nog inte det här jag hade hoppats på liksom. Nu har vi druckit lite bärs, myst till oss lite och... har en jävla dag framför oss imorgon. Var det här världens bästa fisk? Ja, men det står här borta. Tacos. Här, best fish tacos on earth. Ja, just det. Ja, Joppe, det får du svara på då. Nej. It's a new day. Och det är nya möjligheter. Solen skiner idag. Det är vår sista heldag idag. Och det ska vara stora solar. Eller hur, Alpen? Stora solar, stora beachclubs, stora saker. Hela dagen idag? Hela dagen idag. Ska trycka på hela dagen. Ja, alltså jag har ett mål idag och det är att bli så fruktansvärt solbränd. Jag vill bli illröd. Du vet, jag vill bli som farsorna på resorthotellen som dricker bärs och läser böcker hela dagen. Ja. Sånt ska jag bli idag. De har väl kanske cancer av det. Då får det bli så. Ja. Det ska ha flagna hud på vägen hem. Det är mitt mål.
ändå rejäl måltid som bara klampar in här. Tillsammans med en berkeluring. Det är nice. Du fucking lever, man. Så ligger man här och scrollar på Insta och ser folk kriga hemma i Sverige med snön och kylan. Jag var på toa för en stund sedan och jag såg att de hade en bar där inne som såg jävligt trevlig ut. Lite tequila bar, så jag tänker att vi går in dit. Is it possible to order some tequila shots? Yes. Vad har vi här då? Då har vi lite mer Don Julio. Här har vi lite Clas Azul. Lite... Vad är det här för rackare då? What do you prefer? For me, I like double diamante. Double diamante. Dubbel diamant, sa han det? Ja, så dubbel diamant. Maestro dubbel diamant. Maestro dubbel diamant. Ja, okej. Okay. Yes, we can do with four of that. How much centiliters is that? Dålig respons. Han räknar. Fan, nu ligger ett kryp här i. Den där. Den tar inte jag. I can take it, it's fine. A little bug. It's never hurt anybody. It hurted me this morning. I got it here. Shit, det hela vägen. Ja, luktar. Ja. Det här är ju ganska coolt att de lägger saltet på limen här. Det är fint. Ska vi shotta den här en liters shotta? Ja, det ska vi göra. Alltså, jag kommer ju... utan tvekan. Ja, det ska vi göra. Should I drink everything? Ja, hon nickar. Det var ju god. Ja, det var fan god. Ja, det var ju liksom... Ja. Really, really good tequila. I like it. I like it. I like it. Jag har aldrig tagit en shot förut, har vi tagit två klunkar. Nej. För ni fick inte allt igen. Nej. Hon frissar. Ja, det är jätteoklart. Hon tycker vi är jätteroliga. Är det här på våra bords- eller solstolar eller? Ja. Det tror du, va? Ja. Ja, John, du är lite bränd i ansiktet, du är med. Ja, jag är det. Du ska inte vara helt tyst. Vann jag, eller? Bränd, ja. Ja. Du vann den tävlingen. Yes! Det börjar komma blod här nu. Men sluta! Lägg av, vad fan! Nu ska vi gå på en tequila-runda. Vi har solat klart. Så vi går bara längs stranden, kliver in på lite barer, klubbar och testar lite nya tequila på varje ställe vi drar till. Rosé, tequila rosé. And this is cristalino. Okej, okay. Is this expensive tequila? No, no it's not. Them, all right. This is like quality for the quality, okay. Let's do the this one. This one, okay. Four shots. Cuatro shots de este, por favor. Good smell that. Sun burned. He's a kräfta. I'm a kräfta right now. So you see I'm very red. So we are from Sweden. It's warm. All the year. The weather? It's weather. Yeah, the weather. It's really snow. Yeah, it's really mucho grande snow. Hello. Nice to see you. Okay. Now we're talking. Fyra shotsen kostar 2300 pesos, vilket betyder att det är 1400 kronor för fyra shots. Det är alltså... Det här är... Det är dyrare än spyan för fan. Det är mycket dyrare än spyan. Skepp ahoy. Ja, flyger vi. Kör bara. God. Ja, det här var... Det här var riktigt god. Man känner bara skillnad. Det här var riktigt god. Jag hade den förra året. Ja, jag tyckte det här var bra. Jävligt tur. Alltså, men... Det var inte värt pengarna. Den var inte värt pengarna. Vi gör så här, vi kliver till ett lite mer ödmjukt ställe nu. Vi ses där. Birken! Birkus! Birkus! Nej! What do you like? I prefer Don Julio 70 or 1800. That's for my favorite is Don Julio 70. Det där drog följde jag. Nej, det gjorde vi inte. Det gjorde vi inte. Det ville de att vi skulle dricka på första stället. Ja. Ska vi köra den? How much is one shot? Don Julio? Fan, jag vill inte berånad igen liksom. We can do, vill du ha också? Ja, we can do four. Yes. Alltså packa det överdrivet, men runt om fötterna tycker jag är rätt ord. Ja, men den här har inte lagt sig ännu, den senaste. För jag kände när jag gick in i baren att den började liksom dra till sig lite. Där är Don Julio. Ja, gracias. Don Julio.
Tar vi lite salt på ena sidan tänker jag. Då kör vi så på andra. Oh, this is much. Yes. Too much. There you are. Is this right? Yeah. Okay. Me llamo Samuel Casa. Casa mi el Estocolmo y V2 Casa. Me, adios, working, you know, working, V2 company, serious brand, drinking tequila. Verksamheto, perfecto, perfecto, funcional. Grande, grande. Skärp på era stekels lovers. Skärp på. Oh my god, vad du brände. Oh shit, jag ryser. Alltså jag tog inget sånt, det här var skitgod. Det här var ju en nice. Av de bättre va? Jag var inte starkt. Det var det ju. Var det inte? Ta en till smak. Vad var det som var starkt då? Tequila. Jo. Det är inte starkt. Det brände till, jo det gjorde det. Det brände ingenting. Nej okej, okay, kanske inte då. Det bränner noll det sånt. Okej då. Ja då var det väl limen då? Helt ärligt, kul att testa lite tequila. Ja. Och det kanske blir lite mer ikväll. Det är tanken. Vi ska nu byta om, duscha, käka lite middag. Det är sista kvällen. Och typ bara hoppa lite. Testa lite mer tequila ikväll. Ska vi kanske smälla på lite stort ikväll? Vad menar du med det? Ja men bara må gott till oss. Ja, jag vill jättegärna må bra till mig. Jag vill vifta med mina händer. Some tacos. Yeah, you heard me. Tacos. Last night, we're going to drink some tequila tonight. You know? Yeah. Jaha, då är vi tillbaka med skanna QR-kod. Vi kommer fram till det här nu. Det är bara skanna QR-kod i alltså, ja, och restauranger där man behöver skanna QR-kod, det är så här... Minusrepp. Det är lite minusrepp. Tänk att nu är vi i framtiden här. Men när det kommer till restaurang, då vill man fan få det bladet liksom och bläddra lite. Det är nice att bläddra. Problemet är att man inte vill att hela sällskapet ska sitta med telefoner i första de gör. Nej, det är sitter alla samma telefoner, det är asfri. Ja. Tack och plick. Way! That's amazing. Okay. Thank you, sir. Thank you. Här har vi lite surf and turf. Det är kött och surf. Ja. Man måste lite skratta också när allt det som står här. Ja, just det. Skål. Ja, skål. Ja, vilken bra story du fick där, eller? Får man äta? Det var fisk. Ja. Min var lite torr. Men ja. Vi pratar nästan samma språk, ja. Nästan. Vad fick ni på något? Kött. Jaha. Jaha. Sitter jag här och äter fisk då för ingenting? So now we are jumping into the beef one. Let's go. Mm. I mean, when I was a little short kid, I couldn't eat this. Now I'm a big, big boy. I understand food like this. It's the same as coffee and beer. But on the beer front, I haven't learned yet. Skål. Jag vet vad som kommer. Det är ett mejl i inkorgen. Vi idag samlade. Jag fattar inte vad som händer. Vi idag samlade. Vad fan händer? Det är sista kvällen i Mexiko. Vi befinner oss i Tulum. Vi sitter och käkar otroligt trevlig tacos. Efter en jättetrevlig dag. Vi alla har blivit solbrända. Jag tror jag vann tävlingen. Hur som helst, vi ska vidare sen till... Animal. Exakt. Animal. Då blir det party, party, party. Så det här, det är lite pre-game. Sen kan vi vakna upp imorgon och bara må lite pyton. Åh, vad jobbigt att åka till flygplatsen och... Åh, åka till Miami. Åh, nej. Och sen 11 timmar hem till Stockholm. Men. Jag vann fucking budgivningen. My fucking guy. Och jag skrek. Där är vi. Jävlar, jag skrek. Där är vi. Blåbass. Nej, allvarligt. Jag vann budgivningen. Oh my jag vann budgivningen. God. Och nu kanske ni... Nice. Ja, och nu kanske alltså, ni som kollar inte fattar riktigt här. Men Samuel har köpt en... Special edition CSGO Aktiv som det har varit ute på bud skit länge. Sofibis. Det är helt otroligt. Nej, det handlar inte om en CS-kniv. Jag har budat på
några flygstolar på vägen hem. Nej, men det är, har ni lyssnat på podden, det här hänger ni med. Man kan nog buda på alltså business class stolar på flygplan. Så gör det på vårt flyg på vägen hem. Kör till Alpsig så ringde mig och berättade att man kunde göra det här. Och då kan man lägga valfritt bud, men det måste vara minst typ 4400 kronor. Jag la 5678. Lucky number. Lucky number. Är det då, vi säger att det är 5 lediga stolar kvar på flyget och att det är 5 andra som har burat högre än mig, då har inte vi vunnit. Men, nu vann vi. Vi kommer må som fucking kungar. Nu kanske ni sitter där och cringear och bara, vilken fucking tönt de upp. Vet du vad, ni får tycka det. Men jag är glad för min skull och erans skull. Skål för dig, vet du. Men du skålar fan inte med jävla plastvattenflaska. Den här är slut. Det skiter jag i. Vad ska jag skåla med då? Med den ändå. Okej. Okay. Ja. Skål. Skål. Fucking tequila king. How old? 4 months old. 4 months? That's the cutest thing I ever seen. Wow. Ny tequila, jag kommer inte ihåg vad den hette, jag såg knappt. Men det är ny krydda. Joppe signar ut. Ja. King Kong. My brother. Han var ju lite billigare kanske. Jag fick en väldigt stor shot när han hällde över det. 180 spänn för 3 tequila shots. Det är bra. Skitgrymt ställe. Jag tror att det här är lite mer OG Tulum-folk. Riktigt bra ställe. Ja. Alltså, det här är nice. Fruktansvärt bra ställe. Här hade du kunnat bli riktigt jävla berusad och fett jävla kul alltså. Helt ärligt. Yeah. Jävla bra ställe. Ja, det var riktigt bra ställe. Folk hade med sina hundar inne på klubben. Fy fan vad nice vi har det. Nu är man i Mexiko. Alltså, vi har ett jävligt nice liv liksom. Poliser och vädret har inte varit med oss. Nej. Men vi har haft ett bra humör. Vi har skrattat väldigt mycket. Vi har överlag käkat väldigt god mat. Ja, är det bättre tacos i Mexiko? Ja, det är det. Ja. Hej på er.